Hallå, hallå kompisar! Välkomna tillbaks till Strongman Simulator. Och kolla på våra fina härliga muskler vi har byggt upp här under de två tidigare episoderna. Så har du som tittar inte sett de två tidigare, gå tillbaks här på kanalen och kolla på dem först. Så du hänger med på vad vi gör. Vi har nu i alla fall kommit in i den här morots- och tomatvärlden. Vi ska se, kan vi gå och ta en äggplanta? Nej, det kan vi. Vi kan ta en äggplanta och en tomat. Oh, vilket ger oss ganska bra klir i kassan. Men vi börjar med att köra en liten squat workout här. Okej, så att nu håller vi på att pumpa upp oss. Vi är på 1700-1800 i styrka. Vilket är riktigt, riktigt trevligt. Ni som tittar, om ni inte redan gjort det, glöm inte att prenumerera på kanalen. Tryck en tumme upp om du gillar de här typen av videos. Och skriv en kommentar ner i kommentarsfältet om du vill se en fortsättning på Strongman Simulator. Och hörni, i vanlig ordning, skriv också vilken level ni är på. Har ni nått till level 7842 drake, så skriv det ner i kommentarsfältet. Eller har ni samma styrka som jag, det vill säga 1800, så skriv det också. Men vänta, vad är det här för sköna snubbar? Oh yeah, tjena grabbar, snygga t-shirts. Vänta, det är ju som att det är jag fast med ett annat ansikte. ja, de vill väl att jag ska köpa Strongman t-shirts. Inte riktigt det jag har tänkt ännu så länge. Okej, så vi håller på att dra traktorer. Eller en traktor. Åh nej, det är väldigt, väldigt, väldigt jobbigt att dra en traktor. Så jag tänker som så, det kanske är värt det som oss. Alltså när vi är så här biffiga som vi är nu, ser ni att det går segt och det går trögt. Då kanske det är värt att man släpper en och så tar man lite mindre för att dra upp så där istället. Det kanske är till och med värt att vi går för tre små morötter. Ja, vi är starka så vi klarar dem, men vi vet inte riktigt. Det borde finnas någon sån här sweet spot. Om vi tar två morötter och en tomat kanske. Ja, oh, yes, vi fällde honom. Yeah. Okej, okay, så vi ska se. Om vi tar två tomater. Ja, då går det bra. Om vi tar tre tomater, vad händer då? Då går det trögt. Ja, tre tomater är precis våran bristningsgräns känns det som. Så att, om jag tänker att vi går på två tomater och så tar vi tre stycken morötter. Då borde det bli bra och det borde bli fint. Okej, så vi har 700 000 energy. Vi måste ju ta och workouta. Men hörni, vi måste också kolla vad den här nivån har för pets. Ah, common carrot. Vi ska testa rolla lite pets efter vi har tjänat de här pengarna. Jag kan inte ta petsen nu. Nej, trubbel tänker jag vill. Kämpa. Och spring. Och kämpa. Okej, två tomater. Det ger oss ganska bra där, ja. Det kostar alltså 500 i styrka. A rare tomato. Yes. Det var precis det vi ville ha. Så vi måste kolla här nu. Pets, vad har vi? Vi måste ta den. Okej. Vi kanske ska unequippa den. För att få den här rackaren. Men vänta, kan vi då liksom... Nej, vi kan inte kombina de här än. Naja, vi skulle kunna sälja dem. Okej, nu ska vi se. Vi tar lite tomater och vi tar morötter. Men jag tänkte på det att vi har inte ens testat att dra den här bron. Vi kanske till och med är tillräckligt starka nu. Jag tror inte det, men man vet ju aldrig. Nej! Eller... det är precis på gränsen, hörni. Ser ni det? Så nära vi är. Wow! Jag flyger upp också. Okej, vi är inte tillräckligt starka än. Så vi måste gå för att vi är lite biffigare för att få upp det här nu. Okej, nu kör vi squats. För att verkligen få upp den här rackarns styrkan. Frågan är om det är på 2000 vi kanske kommer över till nästa nivå. Jag hoppas verkligen det. Okej, vi hoppar ur den här nu. Wow, det är någon som verkligen är långsam där borta. Var är han då? Han försöker dra det igenom väggen där. Wow, okej, så du kan dra åt det där hållet. Vi gick upp i sin nivå Stronkus nu. Cool. Okej, vi testar nu får vi se. Jag tror inte det är riktigt dags än. Så det kanske är 2500 vi måste ha. Skriv en kommentar i kommentarsfältet om ni vet hur stark man måste vara för att nå upp till att dra ner den här bron. Kan det vara 2500? Eller kan det vara så att vi är tillräckligt starka redan nu? Nej, det är vi inte. Men jag tänkte på att vi kan i alla fall ta tre äggplantor och tre tomater just nu. Det gör ju att vi blir...
inte riktigt kommer full fart dit. Men vi gör så mycket vi kan här nu. Så vi tar tre av dem, vi tar tre av dem. Och så tar vi tre av dem. Ska vi se, hur blir det här egentligen? Ja, det går långsamt och det går segt. Men vi kommer snart ta oss över. Snälla, gör det nu. Oh, lala. Vi skulle ju faktiskt behöva kolla efter pets igen. Vi rollar för pet. Oh, nej. Ah, ja. Det är bättre än det vi har i alla fall. Vi rollar för till. Kom igen. Nej. Ah, ja. Vi tar de petsen vi fick för att då unequippa de här. Så, och så tar vi dig, och så tar vi dig, och så tar vi dig. Så, då kan vi sälja av de här just nu, för de vi har nu är ju bättre. Bra, mycket bättre. Så, det gäller också att komma ihåg de här rackarns petsen så att man inte missar dem. För det ger oss en himla bonus när vi har pets activated. Oh, vad små de var förresten. De bara flyger omkring här. Har ni sett det? Jag har inte ens tänkt på det nu. Vänta, vi måste ta en paus och se. Alltså, så här små är våra pets nu. Det är bara små grönsaker. Eller vänta, nej, de kanske bara har buggat sig. De må vara små, men inte så där små. Jag tror att det är buggat. Men vi ska se då. Kan vi inte då ta och kanske maxa med en till höbal? Kan vi det? Ja, nej. Eller, ja. Vi släpper en höboll. Nej, vi får släppa båda. Oh, okej, okay. Kom igen nu. Hoppa och kämpa. Och kör i vind. Och få in allt det här till... Oh yeah. Allt vi tjänade brände vi på pets. Men jag tror att i längden så kommer vi kunna få njuta av frukten. Förstår ni? Skörda våran framgångsfrukt. Och som en vis man en gång sa, det vill säga Emil Olsson... Okej, vi kör workout för att få upp styrkan. Vi behöver nå till 2,5 tror jag. Jag tror att det är magiska gränsen. Åh, nu har vi kunnat... Yes, vi kan ta de här extra höbalarna nu också. Då får vi till och med 2 miljoner för varje gång vi drar. Så perfekt. Det är verkligen det vi behöver nu. Så vi drar upp de här och så kör vi in det här. Åh, det går segt. Det går trögt. Men vi får mycket för det. Okej, vi har 4 miljoner att köra en workout för. Let's go. Och glad min gubbe ser ut när han står och tränar. Han är verkligen nöjd över att köra benböj. Och alltså jag känner nu att vi ska ge oss ett försök att ta och dra traktorn. Hörrni, om ni tror på mig, tryck en tumme upp på videon. Skriv en emoji nere i kommentarsfältet om ni tror att jag kommer kunna klara av att dra traktorn. Kommer jag klara av en, kommer jag klara av två eller kanske till och med tre. Det återstår att se hörrni. Vi ska bara ta och pumpa på det här. Oh, vi är ruggigt nära 3 miljoner ser jag nu. Men vi tar en traktor. Åh, alltså det var ju hur lätt som helst. Det var ju lekande lätt. Så vi tar tre direkt då. Nej okej, vi tog bara två. Okej, två traktorer, ingen fara. Vi tar och plockar på oss tre stycken. Kan vi göra det? Nej, för han står i vägen, kom igen. Loss, så här nu. En traktor, två traktor. Ja, det är två som är max. Åh, vilken noob jag är. Okej. Men vänta nu, om vi är på tre snart, då kör vi två traktorer. Och två traktorer där. Så, och så kör vi höbalar. Vi kör så mycket sådana där vi kan. Och vi tar lite tomater och lite mera morötter också. Nu tar vi hela balletten. Alltså, kolla på det här. Oh my lord. Vi kör en workout. Kom igen nu då, bro. Din sablans bro. Varför vill du inte ner för? Ja, yes! Vi tog ner bron. Wow, han ställde sig upp igen. Vänta här nu. Okej, din bro. Fall ner. Nej, vi kan inte ta ner den. Ja. Vi kom in hörni. Woo! Okej, nästa map. Oh, vi är på en borggård. Remove wall. Det är nya målet för den här banan. Och här har vi... Oh, det är nog tvåhövdad hydra. Kommer vi kunna dra den direkt? Vad trodde jag? Jag vet inte vad jag trodde. Så frågan är då, vad behöver vi för att dra upp den där dörren? Behöver vi kanske mera än 4000 styrka? Jag vet faktiskt inte. Okej, vad kan vi då ta nu? Oh, jag tar riddarbord. Oh my lord. Vänta, vad var det mer? Obelisker drar vi nu också. Så riddarbord och obelisker. Ja, det är lite för tungt för mig just nu. Släpp bort mig från riddarbordena. Sådär ja. Vi lär köra workout direkt så att det inte blir så här tungt för oss.
Ja, oh, annars kommer det ta tid. Vi tar två bord den här rundan istället då. Åh. Åh, sväng vänster, höger, kämpa nu! Jag känner att vi har för mycket armar, vi behöver mer benstyrka. Det är liksom lite oproportionerligt. Men vi måste ju göra det vi alltid brukar göra, hörni. Vänta, vad det gav mer om vi egentligen körde på andra sidan, ser ni det? Om vi får ungefär... Alltså om jag skulle gå tillbaks och köra här, då får jag ju mer per liksom race. Ah, det kanske är så man ska göra, komma på nu. För om jag tar traktorer och allting här nu och går här, då lär jag ju få mer av varje sak. Alltså varje runda jag går. Ja, precis. Jag får 3 miljoner för det här. Ah, så det kanske är värt att köra. Fast det är roligare att då köra de här nya sakerna. Men det är nästan så att det är värt att ta de här just nu. Om man bara kör några runder med det här. Tar upp det här också. Och så kör vi dig. Dig. Upp och hoppa, Captain Devil. Dubbla traktorer. Och så drar vi över er. Det är sån... Va? Hallå? Loss? Jag sitter fast. Släpper traktorerna. Så. Det är de som spökar. Okej. Perfekt. Så, vi tar höbalar. Det blir buggigt när vi springer in i andra. Det är det som är problemet. Upp med dig, gosse. Okej, så. Vi ska se här nu. Om vi då får ta de här så har vi 5 miljoner. Och så kan vi kolla om vi inte kan ta pets för det. Okej, vi tar 5 stycken pets. Nummer 1 är en knight. Nummer 2 är en knight. Ja, en obelisk. En obelisk. Yes! En rare obelisk. Okej, sista nu. Kom igen nu då. Jag kan inte räkna heller. Okej, så vi måste få fixa våra pets. Vi unequippar de här. Så, tack för er tjänstgöring. Men håller inte längre det här. Så vi måste ha dig, vi måste ha dig och framförallt dig. Så. Vänta. Jag kan inte ha det där. Vi måste ju ha dig så. Perfekt, momento. Så nu skulle vi faktiskt kunna ta sälja er igen. Tack för att ni har gjort ett bra jobb, men nu åker ni bort. Hej då. Så. Frågan är, kolla på våra nya pets nu. Nice. Vänta, så nu, vad har vi nu? Vi har 4 av 5 obelisker. Vi måste försöka få ihop det så vi kan se vad händer om vi kombinerar obelisker med varandra. Då kanske vi får något mycket, mycket trevligare. Och vi rollar. Vi fick en rare obelisk. Det var inte det jag ville ha egentligen. Men ja visst, jag tackar ju inte nej till det. Så, 1 miljon. Snälla, ge mig någonting nu så jag kan kombina en knight. Så nu ska vi se. Vad händer om vi tar våra pets? Vi har ju 5 av 5. Och vi behöver ha combine. Då fick vi en rare istället. Ja. Så att om man kombinerar dem då får man en rare direkt. Så vi har en obelisk till så kan vi kombina till en rare. Jag tror att vi tar och gör det direkt. Då har vi lärt oss det. Jag hade faktiskt ingen aning om det. För får man då inte rare direkt som till exempel nu. Då kan vi då ta och kombinera dem istället. Så vi tar och fixar, combine och kablam. Så nu har vi alla i rare, 4 stycken. Snyggt. Så då borde vi kunna ta de här. Så ska vi se om inte det ger oss mer då. Så vi går och kör lite squats. Och vi börjar närma oss 5k. Där! Yes! Och vi har ändå 5 miljoner kvar. Trevligt. Vi fick en reward också. 5000 i strength. Yes! Den stora ögonblicket är här, hörni. Kommer vi orka den stora väggen eller inte? Vi klarade det! Det var 5000 som var styrkan. Och hörni, kolla på det här. Vi har typ såna här rymdgrejer. Det är som några robotar och såna saker. Hörni, vill ni se en fortsättning när jag tar mig an den här nivån också? Skriv en kommentar i kommentarsfältet. Tusen tack för att du tittat. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Och gå in på kaptenemil.se om ni vill ha merch. Ha det bra nu! Hejdå!